Nesta, Yggdrasil om som jeg så, en vana. Så er det 4x. Den her blir negativ x opphøyd til 2. Den her blir 8. Den blir negativ 2x. Dermed har vi x opphøyd til 2. Hva blir det? Dermed x. Dermed 6x. Sen har vi dermed 6. Okay. Förkorta. Vi har negativ x upphöjt till 2, eller förenkla. Då har vi dermed 2x. Den här och den där. Dermed 8. Dermed x upphöjt till 2. Dermed 7x. Den här är 7x. Dermed 6. Så den här är 0. Så har vi 9x, och därmed blir det 14.